kolla. Jag har hela på att vakna till en helt ny live här på min kanal. Idag kör vi med, vad heter det på YouTube nu? Ja, Månskost. Ja, Måns. Kan vi kalla det Måns? Mm. Idag kör vi Måns. Kör Liverpool, kör Elvin. Kungare ni kan väl gå ner i beskrivningen och jag har länkat hans kanal i beskrivningen, så går ni in och prenumerera på honom, så skulle det vara chill. Så, ja. Nice. Hur många subs har du? Jag har 62. Så. Grafiken på den här. Ta den så. Så. Vänta, vänder och gör så. Där. Är någon inne på din? 2 tror jag. Shit, okej. Så, där. Hur många wins har du? Typ 100. Shit. Jag har 205 tror jag. Eller 6, vet jag. Okej. Ja, men då. Vilka är inne på streamen nu bra? Ja, okej, Liverpool, nice. Nice, Elvin. Båda inne. Jag ska gå för en skattkista, vet du, här borta. Ja, jag fick också en skattkista. Min var ju precis typ här borta. Precis innanför cirkeln. Min är typ här. Typ där. Min är där på andra sidan. Där. Där. Jag ser folk. Jag kommer där. Jag har bara en grön AR. Jo, pampa SMG. Okej, snyggt. Bra. Okej, där är en bush som springer omkring. Ja, den skjuter mig.
Jag sköt bort bussen på honom. Ja, men det var en snubbe som sköt mot mig. Alltså, det var bussen. I det striden, ja. Ska vi pusha? Vänta, jag ska bara se om jag får det i kistan. Jag tar den här kistan. Okej. Så. Det ligger skar här, eller bra. Jag ska gå för min. Okej. Den är ganska nära. Den är typ där. Jag behöver en SMG alltså. Vart är din? Där? Ja, typ. Där är den andra. Det ligger ballong över radiohuset. Okej. Det ligger där det ligger, eller det ligger på en bil. Utav ballongerna eller? Ja, det är det. Vänta, kan jag sätta ut. Det är där det är. Här är skatsen, typ där. Om du får en SMG över så kan jag gärna ta. Där. Vänta, vad är det där? Jaha, du tror. Det där var ingen folk, det var bara turret. Eller här kan du få en Legend of P90. Nice. Sen är det bara sniper som fattas. Sen Och då? Oj, fan. ska se om det är någon har. Ja, det är det. Jag kommer. Hur fan missar jag alla skotten? Mitt aim suger. Han är taggad 5-4 gånger. Ja, en i nos. Han är där. Han lagt mig. Ja, vi följer efter, Jag kan köra i träden. Nu vi drar ner till öster, där är en säkert. Där har jag en. Oh shit. Jag har 1 HP, bokstavligen 1 HP. Jag råkar ramla ner. Jag har high ground över honom. Ja, det är folk här nere. Hjälp. Han är jättelåg. Snyggt. Oj. Jag är fett låg. Ja, jag har shaggag. Ja, tack. Jag bygger. Annars är det riktigt. Ja, men 4 sekunder. 3, 2, 1. Går jag. Tog han? Jaha, vad Jag tror det är fler.
Är det fler? Det är fler. Vad kommer det? Jag sorry för jag killsila. Nej, det är shit. Nej, vad gör jag? Ja, mina två brorsor, de ska bli lack om jag killsilar där. Är din brorsa? Jag har 2 brorsor. En tvillingbror. Ja, de skulle bli lack om jag killsilar där, ja. Ja, ibland blir jag skitapplötsligt när jag dör eller... Nej, man blir jättearg om det är någon noob som killsilar. Kolla, vet du, du vet när man ska leka så här lite proffs ibland så. Och så vet du det, ska man gå i tiltet typ så här season 3 och så. Och så ser man en noob, man bara tar upp semi-auto, börjar försöka noskoppa. Men alltså det är inte mig. Och så vet du den där nooben dödade mig. Min kompis började garva. Han slutade inte så jag bara livar party. Och nästa dag har han sagt till alla mina kompisar. Nikolas, tjo broder! Tjo broder. Är det fotar? Kan man vara med? Det skulle inte vara pinsamt om jag gör, för jag är liksom typ bäst i vår klass. Ja, det är chill alltså. Du kan vara med. Du kan vara med, det är väl ja, det är han visst. Det är bara roligt om man är fler. Jaha, nej, något fan. Jag vet inte förut. Jag healar mig nu. Åh, det tog vi med hjälp. Ja, han är jättelåg. Den andra är låg. Han är jättelåg. Han kommer finish mig. Vi tar han. Han är nere. Åh, nej. Jag kommer. Fuck. Nej, ta inte min loot. Gå för rebooten. Nej. Ta inte min loot. Åh, bra. Det där ser bra ut. Nu. Okej, Nikolas! Ännu mer då, kom då. Bakom dig! Abuja. Är du lagt bara för det alltså, Abuja? Om du säger förlåt kan du vara med. Vad fan har inte Och fisken så här med mitt trap. Jag vill inte att de har editat. Så är ingen med heller. Nej, det där gör inget. Det var ändå ganska nice. Vilka är det som är inne på streamen? Nikola är gammal. Vänta. Järin är bra. Natox, nu får du faktiskt sluta. Vad så himla barnslig. Ja, jag vill inte tycka ready, det var det. Jag skulle se om Anna ville vara med. Det har många Xbox friend.
Jag är typ på 3 Xbox Friends. Hemma hos min farmor så jag kan inte spela. Okej då, okej, det är chill. Om bara Natus skulle sagt förlåt och kunde han ha varit med. Vi kör arena. Ja visst. Jag har 237 points. Får man vara med? Ja, det får du. Vi ska bara köra gamet så får du vara med, okej? Alltså jag tror att Natus kommer försöka. Ska bara starta PS4. Okej. Jag tror att Natus kommer försöka springa på det. Vilken är Natus? En stubbe, det var han som höll på. Men okej, vet du, om man lyssnar på det. Exakt, han är säkert värsta nooben som vi får honom då. Han är ju proffs med blues. You know what that means? Vad ska vi landa? Shifty. Ja visst, det är ganska chill. Det var ganska varmt idag. Jag har inte gått ut så. Jag har varit hemma så. Eller igår så var det svinvarmt. Jag bara kollar ut bara, vilka är det som skriker där ute? Och så bara kollar jag bara, är det där min kompis? Han cyklar fan utan tröja. Så han bara, jag sket i. För att han vet, det går utan tröja typ på minusgrader också. Så jag bara sket i. Igår och idag har det varit varmt. Eller bor du i Stockholm? Nej, inte det. I Stockholm har det varit varmt. Det är 16. Det är säkert det är varmt. 17 grader det är 17 grader nu tror jag. Ja, det kanske är 15 här ute nu. Man blir lack. Jag är ganska bra fast jag inte fått spela jättelänge. Eller skillnad med andra i vår klass. Vad sa du? Eller i min klass. Vill du ha ser det ni nya ganska vapnet? spela. Därför det är fett dåligt. Ja, då jag älskar det. Här ligger blå AK. Jag fattar inte den. Alltså jag älskar det här vapnet. Vad legit. Vänta, vad är digel? Fan, jag var pisslut. Förut gillade du digel och Ja, digel och pump. det var snubbe vet du som var fett kaxig. Han bara, jävla noob. Du använde fortfarande digel i punkt. Det var 6 och 4 och så. Gjorde han så. Sen gjorde han, sen vet jag också inte mer. Jag gillar pump och tag och double pump. Så jäkla nice. Jag provade, eller när double pump var ute hade jag en tag och en pump bredvid. Men jag vet inte vad jag gjorde med dem. Jag tror att jag bara spammade en tag på det. Min första win, kolla, jag var så himla noobig så att jag kom hem en dag och bara, satt och spelade, jag var en default. Så hittade jag en nya sniper så skulle jag skjuta den sista rätt i huvudet, vet du. Jag råkade träffa, hans så golv, så att han flög ner från den berg och dog. Jag bara, tack mamma. Och hon bara, okej. Vad har jag gjort? Jag är här.
Jag kommer med kanaler där. Eller Rift kommer jag. Du kan antingen spara Riften. Men jag kan inte plocka upp den. Okej. Ta den då. Du sa det var mat. Jag trodde det mina dunkar choklad. Och så samma mat är mera. Blockdata. Okej, vart är alla tiltade? Så vart är alla som är tiltade? Eller vart är alla som har varit i tiltade? Många är I don't döda know. men... Okej. Det är... Vänta, ja, det är folk här vid mig, folk. Kommer. Pusha inte till jag kommer. Okej, så de är inne just den. Så ens fot här. Och så är det typ någon nere vid floden tror jag. Ja, För jag men hade här, typ här. en flyer. Här är de. Aj, de bygger in till kuber. Aj. Okej, en är wallhacks, en är taggad upp. Den där är wallhacks. Han spanar mig med tack. Fett jobbig. Den där är wallhacks. Han hoppar allvarligt igenom i vägg. Kör Fredan. Hej. Dog ner. Ja. Jag ska köra min. Kan någon annan vara med nu? Vad sa du? Ska någon annan vara med nu? Nej, det är ju så skott. Fredrik, är du tar 99? Error. Fortfarande. Jag har inte pushat upp en annan tier. Jag klarar alla uppdrag. Jag är på 93. What? Eller boys, kan vi inte gå in i ett creative och värma upp lite? Okej. Hörrni, jag hade vet Death Run. Så jag såg på YouTube, den såg fett cool ut. Jag kan... Nej, vi kring... det blir error för mig hela tiden. Måste göra fotos och distans. Nu kom igen, Jag suger på det. Jag suger på distans. Jag kör Har en fast. bra bana till. Hallå, Addepadde. Jag är live, Addepadde. Subba på min kanal. Länk finns i beskrivningen till hans kanal. Hallå? Hallå? Hej. Tja. Vilka är ready? Alltså det blir alltid error för mig. Om det blir error nu så ställer jag göra. Hallå? Hej, varför livar du? Jag är live. Det kommer lagga om jag drar i Discord-samtalet. Okej. Har du blivit... Ja, okej. Blir det error för dig? Det är då för mig, ja. Har jag sett en liv och gör när det är? Det gör jag med. Om inte det går kommer jag också leva Jörna.
Ja, nu tror jag det går. Finding match. Åh, vilken timing! Nej, jag vågar inte se det. Okej, vilka är inne på streamen nu då? Nu går jag in på streamen. Har du prenumererat på mig, Samuel? Ja. Bra. Okej, Liverpool är inne fortfarande. Har du något att säga? Vet du det? Det kan jag inte, ni är bara 3. Ja, men det är också själva. Ja, Fredrik Wickman. Är det här från YouTube-kanalen? Ja. Den heter Ali Defend. Ja, vad konstigt. Har Ali gjort den? Nej, jag tror inte det. Men vi kör ingen dash, men vi kör bara krig. Vi också. What? Vem var det som gjorde så? Jag kickades. Boys, jag kickades. What the freak? Det jag kör. Vänta. Så här. Och sen så här. Jo. Så ja. Så ska det se ut. Moonlight. What if? Hallå boys? Kör. Hallå? Hallå? Men Måns liva. Den. Hallå, tycker ni att jag får vara med? Nej. Det är till med mitt YouTube-konto så att jag borde få vara med. Och mitt. 5, 3. Ska vi gå in i den här Elven-arena? Vi kör några. Hallå, vi kan ju hellre köra Winner Wonderland. Nej! Boys, vad gör ni? Vi går in i Winner Wonderland. Vi kör Elven-arena. Vänta, har ni inte prenumererat på min kanal? Jag har. Nej, alltså den där Jonnekan eller Johan. Jag vet inte hur man Johanak. Jo, eftersom att det är bådas konto så då har jag också subbat. Det är samma. Fast jag har typ 10 konton så jag kan subba på alla sätt. Okej, nice. Det kan du göra nu om du vill. Ja, snart efter game. Kan ni starta gamet eller är det redan startat? Okej, vänta på mig då. Jag kommer också in.
en VN-arena. Starta fort. Starta. Yes, den där snubben default kom inte med. Nej, alla är fotbollskick. Man får inte, vet du, man får inte slåss här inne. Jag bara skal. Så. Det är sniper. Här jag på högsta sansen. Vänta, vart är drumgunnen? Jag tar bort den. Hallå, har du byggt det här då? Jag har också byggt det. Varför har du sett trap i taket? Hade vi Så det börjat. bara ska bli för högt upp. Vänta, Det är som inte så camp och sånt. Ja, men då kan man ju bara vara länge. Men då kommer det dö trapsen. Ja, men Netflix upp då. Jag campar här nere. Alltså alla svartar på mig. Vi spånar man har. Respawnar man? Ja. Då får man inte ut. Kör du med på där, Max? Nej. Jag äger på bilen. jag vill inte komma på det. Jag dodgade en trap här uppe. Fy fan Fredrik. Alltså, jag hade en egen strid. Nu är jag också jättelåg. Hur många subs sa du som ville att jag skulle subba på dig? 63. Typ. Va? Du tog ett trap så. Alltså han är så dålig. Mitt aim. Som körde i Nya Zeeland. Nej, det är England. Hur många kör Nya Zeeland? Jag förstår inte. Kanske Uruguay eller Argentina. Default i andra då.
Vilken är det? Är det någon på streamen som skriver på en noob? OMG, varför ska alla komma när jag är i fight? Det är inte roligt att bli, vet du det. Jag streamsniper dig. Nej, jag skämde bara. Jag streamsniper inte dig. Alltså jag streamsniper dig. På vänner. Du vet inte vad han heter. Nej, det har jag inte. Du kan gå in på min stream. Alltså, det där är... Jag snackar Fredrik. Alltså den där default suger. Det där default. Vi skulle vara Dream Team Squad. Rädd. Nej, jag råkade. Alltså den där... Nej, båda där var Alla spattrar på samma först. Hej, fy fan. Måns, Ja. hur många kills har du? Alltså Samuel, han har 20 HP. Nej, det är inte jag. Jo, okej, Jag har Fredrik. 100 HP. Jag har inte nästan, Ja, nej. fullt. I alla fall så var det... Snygg edit kills. Tack. Där. Det där är Fredrik. Ja, det är inte jag. Massor, det är fan edit. Måste edita det för aldrig. Puslen, it's the best Fortnite game in the world.
down. Oh shit! Varför ska ni alltid 2v1 mig? Milan, min vänner är... Alltså, Hallå, ni ska ni typ ingenting på Fredrik. lägg av! Man får inte skjuta inne, vad gör du? Aha. Jag skjuter alla mig va? Lägg av Fredrik! Lägg av! Ja, men det är ju Alltså fy Det var inte fan, jag. varför skjuter mig? Nej men hello! Okej, jag skjuter nu. Tja! Men jag vill Det var han andra. Jag är Ja, ute. Zelda. Låt dem inte ha skitlust nu. Nu ska ni få se hur bra man är. Det är skitlust. Jag ser någon bakom mig. Tja, skäggfobi. Är det riktiga? Nej, det är skäggfobi är det bästa jag kan. är inte så arab. Nej, 2BB är någonting jävligt. Fredrik. Nu kommer ha tryharder tillbaka här. Ingen får vända mig liksom. Åh, flexigt! Checka streamen, fy fan vad flexigt det där var. Åh, fy fan vilken flexigt. Nice, han var lucky. Nej. Snyggt! tack. Vad gör du? Försöker skjuta mig. Man får inte skjuta där inne. Alltså du sköt, vet du det. XD. Du... Hur många stör där då? Ja, just det, det blir... Nej. Hans. Jag fick dig. Ja, det var jag gör alla jättefråga. Alltså tänk att Fortnite släpptes för 3 år sedan. Hej! Du är utanför Måns. Ja, men du är innanför. Ja, du sköter du någon annan. Vad är det?
cykeln. Vad gör du? Du får inte göra sådär. Vad gör du? Oj! Vad gör du? Du får Hallå, inte skjuta jag in står- igen så. Du får inte skjuta in Jaha. nu. Ja, Samuel, man får inte göra det. Ja, du gjorde det först, det är därför jag gjorde det på dig. Nej, vad du Jonas. Jag dog. Jag är sämst i främst. Reload! Jag ber, skräm inte mig igen, Fredrik. Ja! Vet du det? 2v1 hela tiden. Hallå, kan jag få vara med? Snart. Bara lite till. Bara 3 timmar. Ohoho! Klippa det där. Jag vet typ ingen som kollar på din stream. Vi vet säkert typ hur man inte klippar. Jag vet inte hur man klipper. Eller jag vet, eller det. Är Jag ingen fram till modder inne? Nej, ingen modder. Kebab, kan du ändra? Vad sa du? Vad sa du? När kan jag få? Om du är inne, vet du det, aktiv och inte bara skriver tjo som vet du det går. Vad sa du? Om du är mer aktiv, alltså såhär väldigt inne länge och sånt. Inne, vad menar du? Alltså länge, du ska vara inne länge på mina streams och sånt. Alltså var inne på liven. Nej! På din live? Ja. För att vara med på en... För att vara med på en kreativ. Nej, alltså var med på, alltså kolla på, vet du det, liven, alltså kolla på liven. Vet du vad aktiv är? Nej. Den är man så här mycket innan. Ja. Nej. Det var jättelåg.
inte skjuta där inifrån? Ja. Alltså, kan du sluta skjuta där inifrån? Någon mod borde vara inne här nu. Ja, jag vet. Alltså, det där var ditt egna fel, okej? För att du gick framför mig. Alltså jag vet inte alls vad din stream är på. Det är på 2:an. Eller på 4:an. Exakt. Vad är din stream på då, Kussla? På. Det är på... Det är på 2... Det är på... Det är på TV4. TV4 Play! Ja, just det. Där han streamar på TV4 Play. Vad heter han då? Därför ska du gå in på TV4 Play. Sen söker du på... Sen söker du på Lilla Axel. Hörni killar, ni vet väl att han skojar med er? Han vet vart jag är, eller hur? Ja. Nej, men först ska du gå in på TV4 Play. Lilla Axel skola. Och då kommer du upp till Gomtik. Eller Kusslerna. Ja. Och då ska du trycka på det. Och så trycker jag på tummen neråt. Det där kommer upp på 6 länk. Nej, jag ska trycka på tummen upp. Eller neråt. Men vad fan? Eller inte någonting. Eller inte någonting. Och Vad heter hans YouTube-kanal då? Det är på TV4. Ja. Du menar väl TV4-kanal? Och så söker du på TV4 Play. Sexuella övergrepp. Ja, okej. upp med hans Fredrik, om du skulle ha gjort det. kanal upp. Har du hittat mig Har du nu? gjort det nu? Nej. Vi gör det då. Vad är inne på? Vad är inne Hej på? Filip Löger! Filip Löger, tjugo. Hallå, vad är du inne på? Vad är du inne på? YouTube! Det är fel. Det är inte där det ska vara. TV4 är det. Okej. Men gå in på det nu. Eller har du på TV4? Eller om du har Finns det inte hemsida som är TV4? Jo. Jo. Nej. Du skaffar det. Jag ska ladda ner det. Där kan typ du inte som Samuel är inte Fast satt. YouTube är sämre. Kan inte du restarta världen så för nu har vi byggt som tokar. Det där kunde inte vara Samuel. Jag kanske har fem moderater. Finn! Moderater. Okej. Fem moderater. Nej! Hur många moderater har vi? Ulvi Kvist är moderat. Inga mods har du inne. Kurslen, kan jag få bli mod? Jag kommer vara aktiv. Okej, får se att du är aktiv. Lovar. Du skippar en chans Fast- nu. Fast om jag inte... Det är han som är på TV4 Play. Han ska bli modd. Han är aktiv. Han är aktiv på det. Jag söker på... Let's see how you go. Ja, fan. Men fan är det så sett jag kollar på min stream? Ja, jag är lite aktiv här. På TV4. Vad fan är det? Vad fan gör du? Tror du att det är cool eller? Ja, TV4-killen till någon.
Jag gör det. Om du skulle gått och streama på TV4 skulle ni ha gjort det då? Nej. Ja, det skulle jag ha gjort. Där hade killen kunnat... du kunde kolla på det. Jag vet inte vad han heter. Men... De bara frågar vad streamar du på? Man bara TV4. Nej, jag heter på Aina. Jaha! Det är ett med play. Nightbot. Vad gjorde du för något? Du avbröt som Nightbot i 600 sekunder. Du! Hallå, hur fixar man så att man har en nightbot? Du blev avbruten av Nightbot i 600 sekunder. Hallå, hur fixar man så att man har en nightbot? Jag ska skriva något, det går inte för dig. Kan ni inte riktigt skål? Okej, om du vill ha mod, om du vill ha mod, skriv hej nu. Hallå, vi är 4, Samuel. Jag vill bli mod. Ja, skriv hej då. Vi kanske inte skål med Men är du dum i huvudet eller? Jag är en av de Jag vet 4. verkligen inte. Okej, det har... Kan jag få bli mod? Okej, om du skriver hej i chatten. Ja, om 600 sekunder eller vad det var. Nej, om 3 sekunder. 1, 2, 3. Jag kan bli mod, jag kan vara aktiv för jag har ändå inget att göra om dagarna. Så kan kolla stream. Jag kan bli mod, Okej, jag litar på dig Stella. Gör du? Inte på Men dig! han kommer nog säkert vara inne på TV4 Play istället. Okej, men du får gå in och skriva Gontik på TV4 Play för att jag kommer att bli aktiv där istället. Så jag är redo att skaffa ett konto nu. En Liverpool inne. Vad sa du? En Liverpool inne. Liverpool är du inne. Är det Mohamed Salah som spelar eller? Really? Är det 100 sekunder nu eller? Ja, verkligen. Får henne ska... Zelda, Då får jag testa skriva skriva hej. nu. Okej, du får mod om du skriver hej nu. Men skriv något då! Okej, du vill inte bli mod, verkar som jag. Edvin. Jag? Elvin, du vill inte bli mod, visst? Okej, nu skriver jag. Ja, om jag inte blir mod nu då kommer jag avsumpa. Are you really? Yes. Du mobbar mig. Jag får damp alltså. Okej då, nu kör jag en Defran, hej då. Nu ska jag köra Det aldrig. går inte att liva. Jag körde aldrig Def. Hallå, ska vi köra skåd eller? Nej. Aj! Det får... Du kan köra det med TV4 Play. Jag håller på att redan köra det. Se att du såg in på TV4. Går ju på TV4. Ja, Nej! för att se hans kanal. Och Han sen... är live där. Ja. Han är snubben. Vem pratar du med? Snubben. Annars... Ah, Vad är gjorde du eller? That's off. Bä. Bä. Faden! Nej! Nej. Nej,
Alltså den här är så lätt som den blir. Som man heter. Ja, nu klarar jag den. Ser du vad du har fått av mig, Zelda? Ja. Ja, skriv. Klar. Hur ska man kunna klara den där? Som jävla. Zelda, docka Elvin. Nu ska jag skoja. Hallå Samuel, vilken nivå är du på? Kommer ringa polisen. Den går inte. Jag har startat varit... Ja, nu vet jag hur man klarar den där. Det får klara med det. Nej. Jag ska på längst ut. Jag såg det där. Nej, men nära. Okej. Men vilken är du på? Tvåan. Oh shoot. Är du på den där jäkla bounce? Eller? Vad gör han? Hallå, hur ska man kunna klara den här då? Nej, jag klarade till första men andra så misslyckades jag. Kom hit med traps, Default. Vad gör du, Default? Nej, vad nära. Går inte. Oh! Nej. Vad gör du? Vad gör Default? Alltså vad fan tror du? Men det är så att Default att han inte är snäll. Såja. Nej. Vad ska man göra nu? Hörni killar, alltså fy fan. Samuel, vilken är du på? Tvåan. Min impuls är borta. Alltså Default noob. Hallå, Vad fan? Kickes brorsa, hör du mig? Hallå, Kickes brorsa. OMG, han är stor. Jätte. Ah. Vad gör han? Lägg av! Vad fan? Vad gör han? Han är dum eller? Lägg av! Vad gör han? Lägg av! Alltså kan han lägga av? Han är inte med friend. Hallå? Vad gör ni? Kan ni sluta kasta en guld på mig? Nej, det är inte kul. Det är inte givet. Ja, jag vet inte. Vi får gå. Tycker ni om det på Har du kvar impulserna, Samuel?
nog gått 6 sekunder. Alltså, Sluta med. Åk då! Ja, jag klarar den tack vare impuls. Joink! Kan någon ta med lite impuls till mig här? Kan du ta med lite impuls till mig? Nej! Redan, ta med lite impuls till mig. Redan, du måste ta med lite impuls till mig. Redan, ta med lite impuls. vänta, jag måste bara... Joink! Ta med lite impuls till mig. Aj, oj! Apple! Hålla helvete! Nej! Jag har dödat dig själv. Jag klarar den! Nu kan jag skriva, jag skrev hej nu. Nightbot! Plocka! Jag skoja! Aha. Men! Shoe Liverpool! Så, Alltså jäklar! Men alltså jag var jättenära att klara den så tack för det. Jag med! Alltså var det... Ja! Lägg av! Jag tog default noob. Alltså kan ni sluta? Hjälp vad alla som skriver. Jag går Hjälp vad tillbaka. de skriker. Jag vet att de skriker. De har så mycket. Jag tror det är grund av default noob. Joink! men kebab. Joink! Joink! Därifrån! Joink! Jag mutade. Alltså jag mutade. Joink! Alltså kan ni lägga av? Jag njuter den här killen här. Det är någon mer som håller på nu. Jag tycker det är han. Men Måns Kan de lägga sluta! av? Det har blivit bra. Jag vill spåra sig. Nej, lägg av! Lägg av! Vad gör han? Nej, jag behöver mer impulser. Ta med några kebab. Jag har det. Ja. Nej, fan. Nu kommer det upp hit. Jag stod baklänges och impulser med också. Jag stod bakifrån. Alltså kan han lägga på? Hur ska man kunna klara det när man kommer upp där? Vet inte.
Det gör det. Men vad gör du? Alltså kan han lägga av? Alltså kan... Lägg av, skit, nej. Alltså vad gör du? Jag klarade. Jag är på nivå 4. Ja! Vi tog han! Ja, vänta. Har du klarat den här banan? Fredrik? Ja. Alltså det går inte för att man skulle hålla på impulsa mig på. Alltså kan han lägga av? Du får säga till min kompis att lägga av. Jag har inte ens han på Fortnite. Nej! Så det gick pulsen nu när mig när vi skulle gå upp. Men jag sa inte. Alltså kan han lägga av? Ja, må. Det var jag som sa att han inte skulle vara med, minns ni? Ja, alltså jag vill inte att han heller skulle använda den. Säg till honom att ta på livan. Jag klarade nivå 4 nu. Nej, det var så nära. Det är second try. Jag klarar inte den här banorna. Nej, jag var tidigt. Fan. Där. Varför blev du bandet? Det är därför du håller på impulsen i mig. Alltså kan han lägga av? Ja, jag klarar den. Jag är på nivå 6 nu. Och simpelt. Nej, jag är på nivå 7. Öroncancer. Ja men alltså jag har ju just sett om asken. Jag tror Måns. Så han är så jobbig. Zelda, får du öroncancer nu då? Jag är på level 8. Ja då! Ja så.
Ja! Yes! Vänta, vem fan? Kan ni inte visa duos KBB? Sen, vänta. Jag ska bara klara något. Eller kan Fredrik kan ju också vara med så. Nej. Han får aldrig vara med, säg det. Nej, nu är det bra, okej. Vi håller på, det är därför du håller på. Det är tur att jag är på bana 5 nu typ. Vilken bana är du på? Ja, den där. Nej, Vi har 12. Nej, på nivå... Som är god. Jag har fått dig på alla. Åh! Bana 6, jag one-shotade den banan. Damerna först. Nu. Jag vet inte varför jag ska ha. Jo. Shit. Nej. Måste vända på den där speedrun på den. Ja, jag swish. Så dear. Nej, shit också. Du sa ju att jag skulle hoppa först. Nej. Nej. Tja. Skit i den. Men det går ju inte då. Men kan ni inte visa squad nu? Utan Måns. Zelda, är du kvar eller? Hallå? Nej! Skojar. Ja, jag är kvar. Nice! Men vi kör squad nu. Nej. Good dear, jag kan köra. Jag kommer inte det vara live tills jag går och lägger mig, tror jag. Skriv vad det heter. Jag på YouTube. Nej, good dear. Okej. Jag kör good dear. Var ska man... När man kommer dit, vad är ju roligare? Ja, jag kanske... Du kan skippa den. Är någon med på Sars? Första squad. Vet inte. Skip! Eller okej, hon vill se på squad. Vi kör squad efter jag klarat den här dagen. Eller okej då, vi kör squad nu. Ja, vi livar kreativa. Let's go!
Hallå? Hej. Kan du stänga av ljudet? Okej. Okej då, vi behöver nog en till mod. Någon som börjar på E. Är det jag? Någon som heter Edvin som är 07. Vet du någon är? Vet du någon Fredrik? Vad sa du? Vet du någon som heter Edvin och 07? Nej. Inte? Nej. Där har vi en Nej, jag menar Elvin 07. Jaha, här har vi ju en Elvin understreck 2007. Vänta, Kuslen, hur gammal är du? Jag är 10. Okej. Det var så som inte trodde på att jag var 10. Jag är 11. Eller jag är 08. Jag är 08, det så det. Nu är 1 år äldre än dig. Det är 1 år äldre än mig. Jag fattar inte varför jag glor. Okej. Okej, vi kör Okej, de så. som är emot, skriv hej i chatten nu. De som är Hallå, om någon är låg kan jag få ta en. Jag får 5 kronor varje kill jag får. Och vem? En i chatten. Okej. Om du delar pengarna med mig. Du, Gordier 76, jag har också Swish. 99 kills, jag tror inte han kommer wisha med alla pengar Du då. har inte bara... Utan att man får bli typ 5000. Vi landar tiltet, okej vi drar Skrev tiltet. det. Varför? Jag får köra fire. Nej, vi landar inte, vi landar retail, Varför please. inte? Det var Jag bara en match på mig och får cash. tiltet. Okej då. Nu tror jag där vi sönder. Han ska dra inte bara. Jag tror det är det jag kommer göra. Måns, alltså jag har mutat dig för att det är mycket. Vänta, du är ju XZ som... Vad heter du? Tilted, ja vi kör tilted Zelda. Vänta, han ska... Är det värt att ta den här akorna? Nacken. Lallis. You know what lallis means? En launch. Jag måste dra och äta. Vänta. Jag måste dra och äta, men du har väl en annan mod inne? Tror jag. Elvin har jag nog inne. Skulle vara... Okej, vi ses sen då. Jag är inne.
Men ha en trevlig middag så. Oh, hejdå! Du ska inte få några kills, Samuel. Okej, Ryan, muta dig. Hallå, Samuel. Ja. Nu drar jag här. Kan jag få den där killen? Jag vill ha 5 cash. Aj. Det är ingen mat heller. Nej, det är inte till. Nej. Snälla down. Yes! Ja! Yes! Fy fan vad bra det är. Här kom Fredrik. Skjut honom, han gillar sig vän. Han dansar. Snyggt. Alltså det där är min legendary point så ni vet. Hila inte han. Varför ska ni inte hilla mig? Du får heala han. Okej, hila. Men jag vill ta looten på riktigt. Jag kommer inte ta någonting. Det går Fredrik! Du får inte pusha looten! Men lite loot måste jag. Men nu kommer de där komma. Vänta, kebab är här. Ta slurpen. Men du får resa han. Som inte jag gör. Alltså jag är jättelite OP ja. Ressa Fredrik. Jag har campfire. Vi sätter ut den här. Vi äger ju sämre tillför. Gjorde vi det? Kom igen där. Varför? För jag är en kung. Men har du minis? Jag gärna bygger nu. Men jag hade bara en minut. Jag har en till med. Nej, vad händer nu? Direction. Nej, men har du någonting? Så en epic pump. Jag har en shagd här till någon. Till dig som... Jag vet du har en mini till dig. Du tog en big förut till dig Måns. Det är så ingen big. Jo men jag droppade den i till frontal. Eller frontal. Ja du får där. Dricka shaggan. Nej du ska inte dricka shaggan. Okej, jag ska bara dricka klart shaggan. Du får ta big. Eller jag ska big. Alltså varför gör du det? Oh my god, du vet. Varför skulle jag inte göra det? Folk uppe på berget här. Ingen hela Måns har vi något. Deal. Jag vet inte vad. Kanske det. Åh, kanske vad vi grymt! förlorar. Åh, shit. Nice. Exakt. Eller efter den här, kan vi köra efter den här för man kommer inte hila mig. Jag kanske solar efter den här. Skojar ju bara, vi gör det. Ja, inte du. Du ville att jag skulle dö. Nej, vi kör nu. Okej, vi kommer resta dig. Jag lovar. Nej, vi gör så solosam. Resta Är det okej om jag kör det solosam? Ja, tack. Nästan.
Han som är här är så låg. Han dör. Jävlar. Jag fick han. Okej, kolla nu streamen. Okej, kolla nu när jag ska låsa på den och sådär. Vad tog vägen? Jag kan bara lite så. Bra för no-scope där. Kommer med launch eller? Vänta, låt mig ta en no-scope. Hit! Åh, det är cykeln! Man killsar det. Åh, shit, det är två Det är folk upp. Ja. Jag tror att det blir high kill. Man killsar det då. 6. Jag har 3. Jag minns dig. Men vi backar inte cykeln först, okej? Han är galen, riktigt galen. Men det skulle vara Så typ fall damage. Åh, det skulle vara fett bra om jag typ. Det är så fett. Kan du droppa en mini? Eller något? Jag droppar mini så kan vi... Eller jag tar biggen. Nej, du kan ta. Och så är det en till mini här. En till mini. Och så tar du vet du. Det är folk här. Hej, är det okej inte bara? För jag vill gärna slå till på. Ja. Fan att det inte Jag sticker. Man kan gå in här. Kom nu kompis. Det finns en launch här. Du vet det, ligger det vet sniper där borta. Jag skiter i den. Var det ändå en blå eller grön hand? Äpplen där borta. Jag har ett till. Jag kommer lite cykel nu. Folk har byggt här framme. Det var väldigt bra loot alltså. Åh shit, jag behöver nog hålla både mer än vad du behöver. Okej, hejdå då. Jag får den! Har du någon? Har du kurs eller? Har du kurs på dig? Ja, jag kommer behöva en sån tror jag. Eller så klarar jag det. Det är en Galaxy där. Men jag går bara för att springa in i cirkeln. Vad är ditt killrecord? 15. Ja, vi är lika många som killrecord. Vi har på några år sedan. Ja, det var det många tror jag. Åh, men det är så på
Jag taggar en 86. Taggen. Är det folk här uppe? Här uppe. Oh shit. Tillbaka. Nice enough. Här. Jag kom. Jag behöver inte. Ja, det behöver. Bygg bakom nu, det är folk. Jag tog lunch. Jag ska försöka ta oss under lunchen. Så är det Gordons lunch? Jag kommer med. Han är söndertaggad. Och det stod det ammunition. Okej, han flyger ut. Åh nej! Jag har bandage. Bra. Jag minns. Bra förslag. Good. Det är nog inte så bra att pika för mycket nu alltså. Jag kan hålla min som det är några över. Eller jag menar... En kvar då. Jag ser folk där som kommer hitåt. Ja, men där är det som jag letar här. Akta! Oj. 100 upp. Stopp den. Ja, vi ser dem. Jag ska pusha dem. Åh, förlåt! Skitlyx. Jag ser. Fuck! Okej, jag ska gå och äta nu. Jag kommer. Hejdå. Ja, hejdå. Und dann könnt ihr hier einen Code eingeben. Der ist auch noch dafür zuständig, dass Fortnite irgendwas umkrempelt, sodass ihr mehr...
Hallå? Hallå? Hej. Jag menar hallå. Har du suttit och väntat här? Jag har kollat på YouTube lite och sånt. Jag såg att du hade chattat med Liverpool och vad heter hon? Sissla, eller vad heter du? Hon som mod. Vad heter hon? Jag måste kolla upp vad hon heter. Vad heter hon nu igen? Hon heter... Zelda! Hon heter Zelda! Ja, jag visste det hela tiden. Nej, jag visste inte. When you go big time. Har du vet det här? Zelda? Ja. Ja, heter det inte Zelda eller? Eller ska jag kalla det Nelda? Yeah. I'm happy lamma. Happy lamma. Vänta. DJ Yonder. Vänta. Happy lamma. I feel good. Angry lamma. Flying lamma. Sen är det I feel bullied. Va? Och så vet du det. Vad är det? Dancing lamma. Och sen, sist men inte minst, kolla nu. Vart är den? Surprise motherfucking lamma! Surprise. Det där skinnet är så himla fult. I know. Det var länge sedan jag körde medaljer. Skitlänge sedan. Jag ska dra en medaljer nu tänkte jag. Jag ska köra med det. Vilket skin jag kör med detta då? Where you go big time. I feel bullied. Again. Va? Utmanar du mig? Okej, kom då. Kom då. Kom då! Om jag vinner, då förlorade du mod. Om du vinner, så får du ha kvar din mod, okej? Okej? Ja, då får jag göra det med alla andra mods då. Då kommer du inte ha några mods kvar kanske. Och då dislikar alla dina videos och allting. Vänta, vem är det? Och Nej, jag skojar bara. Men ska vi bara köra lite vet du, för att det är kul eller ska vi köra den? Vad vill du? Ska vi köra MVM? Eller vad? Okej, vad händer om jag vinner? Ingenting. Vad händer om du vinner? Ingenting. Okej, kom då. En map. Uh-oh. Vad händer? Watch me. Play tennis on the Wii.
drum gun. OMG. Kör duos. Ja, vi ska köra duos. Vi ska bara köra en typ, eller hur? Eller typ 2, 3. Vi kör 3 NVNs. When you go Är du beredd? Vänta, kan vi börja om? Jag måste fixa till håret, det var fan i vägen. Inte har du facecam? Nej, Eller kan du köra med det? jag har inte det. Okej, kör. Nej. I mina mantisar. En väldigt tråkig låt. När du ser på proffs då? Som jag är. Jag är bättre än dig, ser det. Jag har high ground. Nej, så Max. Nej. I love you, I hate you, and everyone feel you. You come back, you make it right. I feel so hard, I can't bear everything from you. Right. Jag har high ground. Jag har high ground. Så brukar Mille säga. Jag har high ground. Vet du Jag vad Mille sa? Han bara, high ground. high ground, ja. Ja, jag såg det. Kolla vad Mille skrev. Kebab low ground. Kebab har... Jag menar kebab. Okej. Har low ground. Nej. Ja, jag fick det. Så jag bara bygger upp och var lite taskig. Nu. Jag failar. Nice. Hur? Aim assistent, det är därför det är bra att spela på konsol. Oh my god. Jag tror du lägger med alltså. Har det bloom på dator? Och på konsol, tror jag. 2 rundor kvar, ja. I know. Jag har high ground. Okej. Jag har low ground. Boom. Boom. Where are you? Nej, fy fan nej.
Ja, high ground. Mille ser du, jag har high ground. Wanna low ground. När jag hoppar ner så blir det mot andra hållet. Eller går lite så. Men oh my god. Orkar inte med dig. Där fick jag faktiskt respawn. Jag hade 2 HP. Nej, 7 HP. Nu är så fel, oh my god. Jag failade också på det. Jag sa Okej. failade. Nej, du hade fan hajna. I'm not alone. We last target. I'm not alone. For English, Mille. Alltså, vart är du? Nej. Sitter och campar i min bush. Det finns inte ens någon bush. Nej, vad gör jag? Nu har du hajen. Så himla tråkigt spel. Är du längst ner? Vart är du? Längst ner? Är du? Typ. Åh, du har rätt. Jag tycker jag har rätt. Nu jävlar. Du får ner mig. Jag bygger upp. Skjuter lite. Hand upp. Detsamma. Åh! Var high grounden nästan. Ja, jo, jag tog high grounden. Och fick en. Men okej, nu lever vi. Nu ska vi köra du. Jag kan inte spela men jag måste dra alldeles strax. Okej, Men jag kommer gå online sen ikväll. Hejdå. hejdå. Zelda, ska jag köra solo då? Nej. Men lägg av. Okej, vad tycker ni i chatten? Liverpool också. Hello? Okej, vad tycker ni?
strawpolls. Jag gör en strawpoll. Jag gör en strawpoll om det går. Där, strawpoll. Strawpoll. Jag gör en strawpoll så får ni create a strawpoll. Där. Create poll. When you go big time. Oh shit. Okej, men okej, gör det strawpoll. Vänta nu lite. Solo. Duo. Är det någon som är inne ens? Nej, vad gör jag? Oh, jag vet inte hur man gör strawpoll, men alltså är det någon inne ens? Okej, bra. Vad vill ni att jag ska köra? Det får ni skriva. Squad don't fill, duo don't fill, solo don't eller solo. Okej, ni väljer. Får man vara med? Eller om du subbar och likar. Om du subbar och likar kan du vara med. Skulle vara nice. Ja, okej. Goes woohoo back svärd. Om du vet likar och subbar. Kan du vara med? Okej. Där. Du har inte likat den eller? Jag ska se om du har likat. Where go big time. Okej, lika. Bra. Så kan du adda mig. Du ser mitt namn bara där. When you go big time. Ska bara... Jag drar in en do don't feel så länge. Och kör då. Okej, jag drar in en do don't feel så länge. When you go big time. When you go big time. When you go big time. Är det någon vet du så kan... Det är så... Okej, vet du det?
Liverpool, kan du veta skriva vad jag heter på Fortnite? Till han. Skriv vad jag heter på Fortnite. I chatten. Jag har ingen mods inne än. Så. Vänta. Okej, jag kan fixa det. Slash. Så heter jag. Snart kommer. Jag tror inte det. Nightbot, hallå! Oh my god, vart är min Nightbot nu? Alltså, vart är min Nightbot? Nej, inte det. Alltså jag heter KBB nu. KBB understreck. Jag skriver vad jag heter i chatten. Nej, 73. Det ska vara 73. 73, inte 74. Inte 74, 73. Big time. Alltså fy fan vilket äckel. Låt mig köra liksom. Så. Där ser du mitt namn. Är du kvar eller? Du Gus Svärd eller vad det heter. Svärd, är du kvar? Big time. Shoo. When did you go big time? Alltså jag har fortfarande inte fått. Okej, skriv vad du heter då. Skriv vad du heter. Så addar jag dig. When you go big time. Hallå? Aki 1 2006. Go big time. When you go big time. Är det ingen som är kvar på streamen? Liverpool är nog inte in. 5 likes! Du skojar med mitt liv. Ingen är inne på streamen tror jag, boys. Jo, 300 är med, men ingen vill skriva något i chatten. Jag ska bara söka upp den där Nightbot-idioten. When you go big time. Default. Epic namn. Jaha. Okej, bra. Epic namn.
Så nu borde det... Så, ja, bra. Så heter jag. Slash swoosh där. Swoosh där. When you go big time. Ska bara... Oh shit, det laggar sönder. Oh, where you go big time. Okej, så. Jag addar dig nu. Okej, bra. Brysch. Where is he? Where is he? There he is. Där jag är kvar. Bra, Brysch. Hallå? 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 Ja. Ja. Go big. Okej, så. Where you go big. Den här var snygg. Ja, riktigt fin. When you go big time. Okej, jag kommer blunda nu. Okej, jag hamnade på den där. Jag blundade. Såg inte vart jag ens var. Okej, därflings. Nej. Pickaxe. Vänta. Då var det mellan dem. Nej, inte den. Okej, fan! Oh my god. Ladders. Skojar. Nej. Det här kan inte. Nej men va? Så. Okej, fan. Nej, den där pickaxen kan vi inte ha. Nej, den här pickaxen kan vi inte ha. Nej men. Okej, den kan vi kanske ha. Okej, Liverpool, vilken färg ska vi ha? Grön eller blå? Grön eller blå? Hur kom det sig att du hittade min stream? Jag vet inte, jag bara sökte på livestream så sen hittade jag dig. Aha. Blå, okej. Så kommer du ha samma saker som mig? Kanske det. Har du exakt samma saker? Tror du? Oh, tjugs!
Oh. Så. Där. She say do you love? Big time. Ready. Ready. Okej, nu ska jag kolla på chatten. Okej, vilka är det som är inne? Nej, jag går på. Ja, vi går på sig. Hallå, hörde mig? Miss Cuphead. Jag var utkickad för. Okej då, jag ska bara köra klart gamet, okej? Ej, min gubbe, jag kommer inte se mig. Vad händer? Boys, jag är i fara. Jag ska hoppa ner från berget. Okej, ser vi gubben nu. Double pistols. Okej, bra. Förlåt. Nej. Stackarn. Nej. Det där kan inte ha hänt. OMG. Stackarn. Stackarn alltså. Sorry boys. Sorry. Here you go. Jag ska ha mina double pistols. Då räddar precis mitt liv. Men jag så väl ska ha den hela matchen så får det bli så.
det här för? Det går inte. When you go... When you go... You don't test it, you say. Boys. Okej, Liverpool. Är du inne på Fortnite så kan du köra. Åh, sluta av, det är fett läskigt. When you go big time. Efter den här matchen ska jag nog gå off. Gör den så. Eller? Ska jag gå off? Han inte... Bollar. Era mina. Ja, nu är inte så bra. Clap. Vänta, easy clap, vänta. Easy clap. Easy clap. Vad gjorde ni? Vad gjorde ni? Okej, den här gången räddar de inte mig. Och se om grå AR hjälper mig. Vad gjorde ni? Vad gjorde ni? Vad gjorde ni? Easy clap! Easy clap! Easy clap! What do you mean? Nej, vad fan gör jag?
Okej, vilka är det som är inne på riktigt nu? Nu får ni, alltså alla som är inne nu ska skriva. Ska skriva, jag ber. Klipper av min tunga om ni. Där inne. Nej, nu får du inte skriva ut. Jag såg det. Okej, ingen är inne då. Jag ska klippa av min tunga. Jag ska. Okay, nice loot. Nice loot. Nice. Oh, pistols. Har varit inne på din stream i 2 timmar, Kusten. Jaha, okej. Går den här streamen så himla efter? Hallå? Hallå, ja. Du var inte inne på streamen. Va? Jag klipper dem i tunga nu. Nej. Skojar va? 69 ska vara tryhard. Liksom, alla säger det. Jag ska bete. Och så vilken picka sig tryhard. Vilken picka sig tryhard. Just den här är Jag kör den. Don't you feel like jag fick 6 kills av den matchen. 7 om man räknar med en. Don't you feel the raw? Streamen går fett långt efter. Jag ska kolla på YouTube igen.
Kom igen nu, tryhard. Okej. Jag ska vänta vad som ligger på mig. Jag tror att han skrev så. Kom igen nu, tryhard kuba. Jag ska ta hem det. Jag ska ta hem det här, jag lovar. En sekund senare. Fan, jag är död. Ja, det funkar. Oh my god, hon har SMG. Det är en. Han dricker mini. Nummer 2. Alltså bröd! Finisha! Big runt dig, Ta minis. Bröd, de har ju tagit. Fan är det? De vill ha matchen eller? Vi tar han. Det är under det. Vad är det du tar med dig? Fuck, you're trash. Han är där nere. Hoppa ner, han är nere. Gå fort! Gå ta mig fort! Så, bra. Nu kan du faktiskt lugna då. Oh shit, jag har 10 mats. Och inte. Han är död. Hej! 73 år senare kebaban hastigt. Är det där din vetare stär över dig? Och där. Om du editar den. Nej men vad fan. Fuck, jag är sämst! No mats. Oh fuck. Gå och ta min reboot fort bara. Vi hinner. Så. Sneaky, va? Så jag blir en sneaky bitch. Akta. Han är där. Fuck. Ta kistan bakom dig. Fuck it. Ställ dig bakom bilen. Han ska få sin hem. Jag får en mini här och sen där. Sen bara. Oh shit. Han ska få sin hem nu.
lägga 19. Ja. Jaha, han är på att gå. Det är inte okej. Nej. Jag kommer ta honom kvar för den tiden. Don't kill the rock. Nej, fegis, jag har ju ingenting, jag kan inte... Vart åker han? Fuck! Ah! Jag tror jag kommer dö. Jag har ingen så här, eller så här lång skjutvapen. En jävla... Ja, kom här! Det ligger ju hoverboard här. Jag vet, men jag har... Oh shit! Cirka, för fan!